Ábraham Løkin vänjer till IF. Vad manglar till det? Vi manglar några spelare i landet. Och sportal.fo blir skattor. Men annars manglar vi avgörande lötnar att få bollen i kassan. Och vi gör att ta emot 2 eller att få 2 mål som tar ganska man kan säga tar faktiskt inte rätt och straff och självmål. Och det gånger inte med jobb. Du har ofta slått Barstal nian i Alubet ta det av very attan för i Løkin stövon. Manglar han ta sig löten i det helt? Nej, det kan man inte säga. Alltså vi flott en annan starka man nian i Alubet, men det blev inte nog alltså. Det var så vanligt att det så löten och det. Det ständer nek på spel så tycker det är nu till dröna vinna det i Europa. Då har det ett handfärra sluga dyster vi så står en truste. Nej, jag håller inte det här som gör det. Alltså vi spelar ganska synder ett labrev vid dysten, men annars så är dysten väl jämn och han kör fullt den bara väg och så har det aldrig vi klarar att trusta det rättliga väl, men så det är inte det som manglar. Hvis vi hade oss inte häpna och fick och självmål och straff så var det ganska annorlunda så. Nu är 60 år till senaste landskapingardysten i år. Vad förstår arbetar vi hela veckan? Ja, det är inte arbete vi nu. Man har arbetat då nästan som man kan arbeta vi i någon år så. Nu börjar jag männa pura klara nästa dyst och det är väl vanlig vändning. Kan vi lägga den då vid att vinna sista dyst. Ábraham Løkin, tack för det.